Han har inte en chans. Hur mycket han än försökte så hade han inte en chans. Nu ska vi se. Såg att det var någon snöre på den här sidan och snöre på andra sidan. Oj, nu ska vi se. Ska jag skjuta iväg där? Nej, jag läste din kommentar där att du gillar ju Dark Souls främst och det, men frågan är ju, det är ju slutändan om det är en exklusiv titel. Då är det ju Sony som kommer troligtvis äga IP:et sen, som de gör med Demon's Souls och Bloodborne. Så då är det de som bestämmer vad som händer med det. Så troligtvis så blir det en liknande lösning här då. Att Sony är beredd att betala ganska många miljoner igen för att det ska bli en exklusiv titel. Och det är kanske det som krävs för att fortsätta visa att man är... Nej, han rymma. Så, nu måste vi skynda oss här. Så ja. Och Sony har ju inte valt att ha en uppföljare på varken Demon's Souls eller just Bloodborne av den anledningen. Att de säkert vill ha nya, fräscha spel. Hoppar vi av här. Första bästa. Ja, varför tog jag inte fram skölden för? Så. Bling, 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 bling. Nej, jag tror... Jag tror egentligen om man säger så att Dark Souls 1 kom. Jag tror att det Dark Souls 2 var så populärt. Men. Här måste jag ha framsvärd. Vad har hänt så? Nu har vi skölden igen. Bra. Att Dark Souls 2 tror jag bara var ett rent affärsmässigt beslut om jag ska vara helt ärlig. För att kunna cash in pengar på varumärket. Och jag tror inte Miyazaki gillade det så himla hårt. Och då därför han inte var ville... involverad i det spelet så mycket. Oj, oj. Och sen kände han då att vi behöver stänga den där serien och då valde han att vara med Dark Souls 3. Men det är min hobbyteori om jag säger så. Du. Äntligen! Framsteg. Här är bara en massa sådana här trams. Så finns de här. Som hjärtan och mynt. Ja. Misstänker vi att det kommer stenar här eller? Hoppa in. Oh. Ja, det tror jag också. Trean var ju för att avsluta serien och göra ett bra avslut i och med att... Kan jag krypa här eller? Ja, det kunde jag.
Vänta nu. Vänta här nu, vänta här nu. Okej, det finns en passagerum. Okej. Ja, vi ska kasta sten där. Eller sten. Kasta bomb. Nu ska vi se. Exploderar inte på en gång. Okej. Bra! Jag trodde att jag skulle bli... Första var ju bara testkast, den andra är kanonkast. Här, nu kommer du. Om vi kollar kartan så verkar vi närma oss här nu. Vi har Zelda där. Zeldas aura, en bird statue och en chest. Nu händer något här. Big chest. Ja. Vi får ju hoppas bara på att det här riktigt stämmer. Eftersom jag ska ju köpa en PlayStation 5 alla dagar i veckan. När det väl finns möjlighet. Jag tycker egentligen att hela den här releasen av PlayStation 5, och det är ju för jävligt att det inte ens går att få tag i maskinen liksom. Ja. Nej, jag tycker att de gjorde ett fantastiskt jobb med Bloodborne. Det var ju liksom det som fick mig att köpa en PlayStation 4 när det begav sig. Nu löper vi här då. Det känns som att det är något lurt på G här. Okej. Varför är det en jättestor läskig ödla här som tittar på? Nu kör vi då! Här, nu kör vi! Vad händer nu då? Det känns som att någonting börjar rulla här. Kommer börja rulla eftersom vi hittar en massa stamina frukter på vägen. Ja, det är lite Indiana Jones-varning på det. Wow! Okej. Det var ju inte ens... Oj. Ska vi se. Alltså, kontroll! Sluta vara så dålig! Ja, det där är faktiskt game... Alltså, det där är inte ett dåligt spel, utan det är kontrollen som är dålig. Ja, precis. Jag visar... Ja, skönt. Man inte behöver spela om. Jag skulle svänga av trappan där. Nu ska vi se. Plam. Jag var på väg att misslyckas igen, såg ni det? Är det ungefär som jag tycker om Final Fantasy 8? Jag tycker om det minst, men för det har jag aldrig sagt att spelet är dåligt. Bara i jämförelse med de andra Final Fantasy-spelen. Ska vi se, passa in här. Ska vi rotera runt? Nej, ska vi se. Nu, där har vi rätt vinkel på den. Sådär. Nej, jag gillar Bloodborne starkt. Jag gillar faktiskt Bloodborne mer än en del av Dark Souls-spelen faktiskt. Då är det bossfight här nu då. Vad tycker vi om bossfighten? Jo, vi kommer tycka att den kommer vara überlätt. Alltså, überolätt. Überoletto.
Uberoletto, letto, letto. Det här är ju lite fusk kan man ju säga, eftersom jag redan har klarat de här bossarna en gång i tiden. 10 år sedan. Okej. Master, I detect Cella's aura in the surrounding area. I detect a specially strong reaction from this chain. I calculate the probability Cella was bound by it recently at 95%. Nu råkar jag trycka förbi, jag ber om ursäkt. Okej, vi har 6 bomber. Vi plockar upp någon till här. Så att vi inte kan skylla på något sånt. Okej, här kommer något här nu. They get him! Oh, it's you! Let me see. No, that's not it. This is so very embarrassing, but I seem to be at a loss for your name. Not that it matters really. To tell you the truth, I'm feeling a bit frustrated right now. I just need someone to talk to. I heard my underlings had finally captured the Spirit Maiden, so if, of course I rushed over here. What can I say? I was excited. Flustered even. But what did I find when I arrived? That agent of the goddess! She had once again. You see, what I'm trying to say is that goddess serving dog escaped with a girl. I must have the Spirit Maiden in order to resurrect my master. Have her. I got a little carried away there, didn't I? I don't deal with complication to plans I laid out so carefully. It's a character flaw of mine. Ah, but something good can still come from this day. I had all this bottled up anger smoldering inside me. Now I can release it. There's someone special like you to meet. Oh, don't be shy. I need to vent all this unhealthy anger, and your agony is such a great stress reliever. It won't make more than a few moments with my friends before you shard to a satisfying crisp. And let me tell you, that death will put a spring in my step. Okay. Oh, damn. Pyroclastic Fiend, Skaldera! Ja, det är rätt tydligt att man ska kasta en bomb i den här... Oh, nej. Ah! Okej. Okay. Ah, run away, run away! Jaha. Så! Åh, nu ska vi fram och slåss! Nej! Det där gick ingen vidare. Ah. Run away! Run away! Nu börjar vi få ont om bomber här. Springer vi ner! Fort! Wow! Okay.
Okej, nu struntar vi det. Nu plockar vi upp lite bomba här så att vi kan klara den här bossen. Vi listar ju ut det på en gång hur man skulle göra. Oh, whoa, ho, ho! Nej, Pia. Nu kommer han här. Nu kommer han! Nu kommer han! Oj! Jaha, okej. Run away! Run away! Oh, whoa, whoa! Whoa, no, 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 no! Okej, då springer vi ner då. Där! Run away! Run away! Ah! Okej. Okay. Okej. Okay. Där vet jag inte riktigt hur jag ska göra för att klara det. Nej. Där. Yes! Beefcake! Såja, fick vi ett hjärta till. Nu ska vi se vad du har skrivit här då. Du kan inte neka att också två är det svagare spelet. Så kan man ju tycka. Jag tycker inte egentligen att det är något fel på Dark Souls 2. Mer egentligen att... ja. Det är väl det svagaste kortet. Jag vet aldrig när vi kan... För vi har bomber igen, så det är lika bra att plocka upp de här bomberna så att det var fullt. Slipper vi köpa det där uppe i Homebyn? Nej, i Loftwing. Det är Dark Souls 2 känns som det mest osammanhängande spelet av de tre i Dark Souls-serien. Du. Hon bara drar nu. Hon säger bara, screw you guys, I'm going home. Link! Så. Hon får inte komma och krama mig. Vilken smutsig kvinna. You cannot go to him, your grace. Remember what we discussed. Restrain yourself. Focus on the task at hand. Okay? I have to go. I'm sorry, Link. Ooh, den blicken, vet du. Ja, det märks att Mia Saki inte var med i tvåan och gjorde så mycket. Nej, precis. It took you far too long to get here. Looking at you, I fear the goddess is mistaken in her choice of agents.
If this failure is an indication you have no hope for defending her grace from those who seek to assail her. Do my words anger you, boy? Do my words sting? Let them. If I had not to come when I did, your Zelda would already have fallen to the hands of the enemy. The truth of it is you were late. You were late and you failed to protect her. I sent Zelda ahead to learn more of the fate in which she destined to play a part. Listen well, chosen one. If you wish to be of her help to her grace, you must summon a shred of courage and face the trials laid out before you. Only when you conquer the trials, you will be used to Zelda. No sooner am I understood. Yes, lady, I in the panna. Ja, bli piss. Skips? Nej. Oh, yes! Och kolla runt, finns det ingenting? Tänkte om det fanns något ställe att bomba, då hade varit... Swing! Sådär ja. Då är vi klar med, vad heter det, Eld Cave-grejen här. Eld Vulcano, vad heter det istället? Earthspring. Master, I have a message written in the language of the goddess of all. Allow me to translate it for you. From the edge of time I guide you, the one destined to carry out the goddess mission. The spirit maiden who descended from the clouds has passed through the earth spring and makes her way to a fated place. The parched desert of Lanairu, that is where the chosen will pass through the gate of time into a distant world. Låsa, fick vi en tablett till här nu för att kunna placera det i the goddess statue och liksom bara låsa upp mer grejer. Så att vi kommer in till nästa ställe. Landru. Feels very old. It's very old. Eldin Volcano. Ja, det här... Oh, vi struntar då. Då ska vi se. Där. Fågelstaty. Börjar vi med att bara spara. Så har vi det gjort så att vi inte råkar ut för ett misstag här. Save. Kolla. Ja, vi har ju tid kvar. To the sky! Yes! Ska vi reda ut? Ska vi kolla på någon av dem om vi... Ja, vad heter det? Vi skickade ju upp massa... Slog de här fyrkantiga blocken där. Så nu kommer vi upp här. Och vi ser ju vart de fyrkantiga blocken är som vi kan låsa upp till de här härliga killarna. Så om vi bara vänder oss om då. Och kolla in Bamboo Forest där vi var. Där man skulle slå så många gånger som möjligt här. Men jag lyckades upp 14. Man började ha 15 för att få någonting. Eller vad det var. Ah, jag tycker det är så skönt. Åh, vad kan det vara? Vad kan det vara? Vad kan det vara? Men ja, alltså. Åh. Jag blir så irriterad varje gång. Sånt där. Alltså.
man plockar upp en kista med rupis. Vi har fullt med rupis, 300 rupis. Kunde inte de bara sagt att nej du, smutsen, nu gjorde du ju bort det här. Tycker vi att vi ska spara den här kistan till senare? Ja, det var ju lägligt här, för nu ska vi ju köpa en hov eller vad det blir. Kolla här va. BAM! Oj, oj, oj! Oj, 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 oj! Oj, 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 oj! Så kan det gå. De ramlar på samma ställe igen. Är det för att jag kommer lite tokigt till det? Vart har vi segelkillen någonstans? Nej, vi måste springa fatta dem. Kom igen då! Åh. Åh, skönt. Så nära. Djurplågeri! Vad vill ni? Jag kan inte tro för att djuret är skelökt och... inte kan åka ordentligt. Eller hur? Väljer den frivilligt att flyga in i en svävande stenar i himlen som folk bor på. Då kanske man ska skaffa glasögon eller något sånt där. Okej. Okay. Viktigast det är att plocka... okej. Okay. Så, nu kan vi äntligen börja plocka upp massa sån här... dung beetles. Bajsrullare. Hur mycket pengar ska du ha för nästa pengar på sig då? Okej. Okay. Den här skulle vi haft innan vi kunde plocka upp. Nu kan vi plocka upp 900 rupis. Alltså, jag gillar det här. Nu kan jag inte vidare kameran, men han pratar att han har typ sett en grönt tyg vid stjärten på honom. Den här kostar 800, så den har ju varit körd, eller hur? Ja. Oh! Adventure pouch, kan vi säga att vi säger mer items, sådär, se. Thank you! You're welcome! Dun, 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 dun. Djurplågeri, jag har aldrig... Så, han verkade vilja prata med mig, han som stod här förut. Jag såg, han hade prickar på sig, vi pratade med honom, kolla läget. Kuka's mother was calling for her like she was worried about what happened. Okej, QQL, de bodde här borta någonstans va? Eller? Ja, vi hoppar ner och kollar läget då. Nu kanske det stod vad det var för hus. Jag bara skete det och öppnade dörren. Du.